Smaka och se. Taste and see. Det är väl ungefär det som är, skulle jag tippa, inkörsporten för de allra flesta när man närmar sig kristen tro. Så är det ju inte så att man direkt säger det här köper jag alltihopa, utan man smakar och ser och så växer det här så småningom. När vi möts så här i kyrkan, så samtidigt som vi är många som möts, så tror jag det är oerhört viktigt att var och en på ett sätt gör sin personliga resa. Lite statistik från hur vi brukar ha det. Vi kan ju bara nämna, en del tycker det är intressant, jag är en av dem. Vi har räknat över nu förra söndagen, som ungefär som det är idag. Då är det ungefär 500 personer som är här nu i kyrkan, varav ungefär 70 förra söndagen är barn i söndagsskolan. Så ser det ut. Till det då, om du skulle göra lite kalenderbitar eller på att säga, så är det, vi vet inte riktigt, men vi har ju, det är i den svensktalande delen. Sen har vi då gudstjänster olika där det kommer till betydligt fler. Kanske 100-200 som är här, var här igår eftermiddag eller kommer att samlas här under eftermiddag nu när olika samlingar tar vid. Och så är det en hel del, kanske lika många till då, som tittar på nätet. Och mitt i det här, vi är flera hundra som på något vis gör samma erfarenhet, skulle man kunna säga, men ändå helt personligt. Hit kommer vi med helt olika bakgrund. Någon är här för första gången och oj, var det så här stort inne bakom den där lilla fasaden i mitten i stan? Det hade jag inte en aning om. Det är en ganska vanlig reaktion. Andra har inte en aning om att man kan vara ny här, för de minns knappt när de själva var det. Man har på något vis blivit ett med den här miljön. Så ser det ut. Och i detta att många möts, så gör var och en på ett sätt när vi möter Guds ordet en personlig resa. Jag läste att i träningen av astronauter så ingår det att man svarar på en mängd frågor under flera år. Och något som återkommer i det här frågepaketet ständigt, det är att svara 20 gånger på frågan: vem är jag? Vem är du? Och så får man försöka att reda ut det där. Och på något sätt är väl tanken att man hittar, vem är jag egentligen? Skapa någon slags trygghet inför den utmaning som ligger framför. Gör det här testet själv, ska du få se. Sätt upp frågan 20 gånger och så svara ärligt på: vem är jag? Vem är du? Och det kommer att vara ganska mycket att säga. Det är kanske så att vi till en början söker lite förebilder. Man hämtar modellen från andra. Modellen för en lyckad familj hämtad från Hollywood. Och så skulle jag önska att det såg ut så. Och jag kanske beskriver det ungefär så. Eller jag hämtar golfsvingen och tänker att jag ser ut ungefär som Tiger Woods eller något sånt här. Och det blir ganska långt emellan min självbild och hur det verkligen är. En del av det här är ju naturligt. Man lär sig ju genom att härma. Man lär sig genom att ta efter, och samtidigt så blir det tragiska då om det här får fortsätta, att den person som vi på något vis skruvar samman har ganska lite med mig själv att göra. Det är som att vi har, det finns minst tre varianter av mig själv, och jag tänkte stanna inför de här utifrån ett bibelord i Apostlagärningarna 9. Dels är det väl den jag tror jag är. Min självuppfattning, det är också det andra anser mig vara. Och det är ju inte så sällan det är ganska stor skillnad på det. Sen finns det en tredje, och det är den Gud har skapat mig att vara. I texten vi går in i Apostlagärningarna 9, man kan säga att hela Apostlagärningarna handlar om hur kristen tro sprids från en relativt liten grupp. De är 120 som samlas i början på Apostlagärningarna, tills att de är tiotusentals lite längre in i texten. I Apostlagärningarna så är det som väldigt tydligt, man har en, kan säga, en identitet av att vara någonting helt inom den judiska kultursfären. Och man skulle kunna säga att apostlarna handlar om hur kristen tro på något sätt bryter sig ur den barriären, och budskapet som hade ägts så länge av trons folk, det judiska folket, blir också möjligt och tillgängligt för andra. Det är apostlagärningarna som de kristna först blir kallade som kristna. Kanske ett, vad ska man säga, lite elakt. Det anspelar ju på Kristus då, de kristna, och sen kom det att bli etiketten. Själv kallar de sig till en början vi som är på den vägen.
Man såg sig själv som att man hade börjat någon slags resa. I apostlagärningarna så möter kristen tro ett enormt motstånd. Det uppstår nästan omedelbart förföljelse. Man är en massrörelse och samtidigt så fortsätter makteliten att stå emot. Och då finns det en streber i det gänget, eller en som vill, en sån här, en riktig, ska man säga så, en person som vill göra karriär, och han gör det genom att gå lite längre än alla andra i förföljelsen av de kristna. Och det är Saul ifrån Tarsos. I Apostlagärningarna 9 så möter vi en ögonblicksbild där Saul har förföljt de kristna, skaffat sig fullmakt för att till och med få ta till våld. Och på vägen till Damaskus så händer detta märkliga, någon form av ljus och ljudfenomen totalt skakar om. Inte bara Paulus utan också reselskapet. Han kom sen att kallas Paulus nämligen, för man gör en förskjutning i namnet där. Men Saul ifrån Tarsus, han får möta Jesus. Och Jesus säger så här i det här fenomenet som sker, där texterna faktiskt är, inte riktigt orkar hantera eller hitta ord på vad var det som hände. Någon såg ljuset och någon hörde rösten, och uppenbart så är det Paulus som uppfattar budskapet, där Jesus själv personligen säger: jag är Jesus, den som du förföljer. Det hade varit lätt för Paulus att invända, ja men jag förföljer ju de kristna. Men Jesus själv identifierar sig med de förföljda. Han tar sig så småningom in till Damaskus, och vi läser nu ifrån den 10:e versen. Där det står så här: i Damaskus fanns en lärjunge som hette Ananias. Till honom sa Herren i en syn: Ananias. Han svarade: ja, Herre. Herren sa: gå genast till Raka gatan och fråga i Judas hus efter en som heter Saul och är från Tarsos. Han ber, och i en syn har han sett en man som heter Ananias komma in och lägga sina händer på honom för att han ska se igen. Herre, svarade Ananias, jag har hört från många håll om den mannen och allt ont han har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Och nu är han här med fullmakt från överste prästen att gripa alla som åkallar ditt namn. Men Herren sa till honom: gå, honom har jag utvalt till mitt redskap. Han ska föra ut mitt namn till hedningar och kungar och Israels folk. Och jag ska låta honom veta hur mycket han måste lida för mitt namns skull. Ananias gav sig iväg och gick till Judas hus. Han la sina händer på Saul och sa: Saul, min broder, Herren själv, Jesus som visade sig för dig på vägen hit, har sänt mig för att du ska få tillbaka din syn och fyllas av helig ande. Då var det som om fjäll hade fallit från Sauls ögon och han kunde se igen. Han lät genast döpa sig, och när han hade ätit återfick han krafterna. Resten är historia, skulle man kunna säga. Ska vi skylla någon individ för den explosionsartade utvecklingen som sen beskrivs när kristen tro breder ut sig hela den då kända världsmakten Rom och romarriket, så är det Saul från Tarsus. Det här är tillfället där han får uppleva sitt dop. Han låter genast döpa sig. Han blir också döpt i helig ande. Han får tillbaka synen han hade förlorat i samband med det här naturfenomenet, eller det är ju inte naturfenomen, var helt fel ord. Det är helt utom det normala, men dock ljus och ljud som gjorde honom blind. Så vi möter Saul från Tarsus egentligen mitt i omvändelseprocessen. Och då finns de här tre bilderna med: vem han själv uppfattade sig vara, vem omgivningen ansåg att han var, och det som Gud hade tänkt. Det blir väldigt tydligt när vi står i den här perioden i våra liv när vi gör stora förändringar. Och vi är glada att veta att det är många här i en sån här samling och via nätet och så vidare som är i processen att faktiskt ta det här klivet. I någon mening så har du haft den här Damaskusvägsupplevelsen där det helt plötsligt har blivit någonting personligt. Det är någonting som är lite svårt att hantera, för hur ska du sätta ord på det här?
att du själv inuti känner att du håller på att närma dig det som du kanske tidigare inte alls har sympatiserat med. Kanske i vitt och brett i olika sammanhang, ungefär som Paulus. Det står att han andade, i gamla översättning står att han andades hot och mordlust. Jag brukar säga det, snacka om dålig andedräkt. Men så var det. Och nu helt plötsligt så befinner han sig i en helt annan situation. Den han själv tror han är, det är den som det stod här. Att nu har han, Ananias säger det, nu är han här med fullmakt från överste prästerna att gripa alla som åkallar ditt namn. Han var en karriärsugen akademiker som försökte göra allt för att utmärka sig så att någon skulle se honom. Han rörde sig i exakt rätt kretsar. Han fanns där. Och det tycks vara som allt det här han gör har också att göra med ett behov av bekräftelse. Kan det vara så att det vi är måste på något sätt vi få någon slags bekräftelse? Är det därför det är lite in och lägga brev ut det allra finaste jag har på någon av alla sociala medier? Det är ju inte direkt det dåliga som projiceras där, utan vi försöker liksom att lägga fram det så det skapar någon slags image av dem vi skulle vilja vara. Eller man drar iväg någonting till följarna på Twitter eller vad man håller på med. Någon form, du säger inte att allt sånt handlar om det här. Men jag kan ju inte befria mig från att en del av det är det i alla fall. Det är liksom rätt sorts kaka som bakas och det är rätt sorts människor man möter och så här. Jag försöker bekräfta den jag själv är. Jag namedroppar lite grann vilka jag mötte i helgen. Det passar så bra på måndagen att säga att den och den kändisen gick jag förbi på något ställe eller något sånt här. Det skapar en viss självkänsla. Många skrattar, jag vet inte. Jag tror vi känner igen det här, så tror jag det är. Det finns någon slags ett spelat jag. Och det här tar faktiskt Bibeln upp. I andra Timoteusbrevet 3 och vers 5 så talas det om människorna i den sista tiden. Och då handlar det om de som rör sig i den här typen av miljö som vi är idag. I Pingstkyrkan. Det står så här att, det ska du veta att människorna då i den sista tiden, de bär fromheten som en mask men vill inte veta av dess kraft. Håll dig borta från dem. Det kommer alltså att vara, säger Paulus här då. Det här är ju långt senare, långt efter hans omvändelse, så skriver han till nästa generation, Timoteus, som ska ta över i det ansvariga kristna sammanhanget. Att det kommer att vara så att folk bär fromheten som en mask. Bilden här, den är hämtad från dåtida teater. Det vill säga, ni vet de här, smile och sur, tragedi och komedi. De byter mask allt eftersom det passar, men bakom den här masken så är det någonting helt annat. Det finns ett spelat jag. Kanske finns du i den där situationen, jag tror att vi alla är det då och då och har varit det ganska ofta. Sen finns ju naturligtvis risken, inte bara för det här överskattning, underskattning. Jag duger inte till någonting. Att komma in i den här typen av större folksamlingar kan många av oss ha den här känslan med att man duger inte. Man är inte, fick inte riktigt till frissan på morgonen eller vad det nu är och så är det någonting som rör sig i mig. Jag har känslan av att jag inte riktigt hör hemma. Det är någonting som utav underskattning. Kanske leder det till verklighetsflykt. Där det blir någonting jag flyr in i. I allra mest extrema, då handlar det om droger. Där jag på något vis dövar det här. Månne har någon lite övermod. Jag tror det är mer sällan faktiskt. Och det är ju så oerhört lätt att skämta om. Det här att man blir inte så mycket längre för att man står på tå. Det avslöjas, har ni gjort lumpen någon av er? Det är ju inte många som har. Ni ser så unga ut allihop. Men vi som gjorde det en gång i världen. Vi lärde oss ju ganska, det avslöjades ganska fort. De första skämten var ju alltid om de som var lite streberaktiga sådär. De tog man snabbt ner på jorden. Ordentligt till och med. Det är lätt att skämta om det, så det kanske är mindre vanligt. Det här att jag överskattar mig själv. I själavården är det väldigt lätt att konstatera, och man kan konstatera det, att de flesta av oss tror jag tenderar att överdriva det vi skäms för. Och det blir bilden som jag har av mig själv.
och så ser man inte det jag är bra på. Lite grann, för att ta en väldigt banal bild, om man får en rejäl finne mitt på näsan och går på kalas, vad tror du de andra ser? Att den skymmer din sikt är ju en sak. Men man har för sig att alla ser det där. Och det ska sminkas och grejas och brunkräm och vad det är. Eller hur? På något vis så jag blir väldigt närsynt. Den risken finns när det gäller att bedöma hela vårt sätt att vara. Här kliver då Gud in i Sauls liv. Karriäristen. Total förändring. Och livsinriktning, det byter kurs. I texten som vi läste så finns det också väldigt tydligt att det finns en offentlig bild av Paulus. Eller Saul från Tarsus. Han blir ju senare med Paulus då, som jag sa. Det står så här, när Ananias av Gud själv får order att gå till denne, så säger han, jag har hört, och lyssna nu, jag har hört från många håll om den mannen och allt ont han har gjort mot dina heliga i Jerusalem. Ryktet var i svang. Jag har hört från många håll om den här Saul. Det är ju inte bara en som har sagt, utan det har etablerats en ganska given bild. Sån här är Saul. Om du har smakat något lite på offentlighet så känner du igen det vi kan känna ibland när man exponeras offentligt. Nämligen att du kan komma in i ett rum, du känner inte en människa men du är helt på det klara med att de känner dig. De vet precis vad du är för typ. Och ganska sällan så stämmer den bilden. Utan du har skapat på det här, från många håll har det sagt. Samtidigt så blir det ju för dig och mig en korrigering hur vi uppfattas. Det är alla de här olika personlighetstesterna och kartläggningarna med olika frågor och till slut får man veta vad man är för typ. Det har en viss nytta. Jag tror man ska vara försiktig och gå på det, men visst lär man känna sig själv lite grann. När andra får berätta vilken man är och skatta olika saker. Bilden som andra har, den kan också vara att de goda ögonen, de ser någonting som identifierar någonting som har med det djupaste hos mig själv att göra. Ibland, och det har jag sett många gånger i det sociala arbete som vi bedriver i våra sammanhang, så är det ganska ofta människor kommer smutsiga, skitiga, nedbrutna, misslyckade. Allt det här så har de egentligen klistrat på sig själva. Men så är det någon som med kristna ögon, med kärleksfullhet ser. Och så helt plötsligt så lockar man fram en helt annan person. Någonting helt annat än den som man själv såg hos sig själv. Det är också så att i det andliga arbetet så är det så att en församling kan identifiera en kallelse. Se den och bekräfta den. Det finns någonting utav positivt bejakande. Vi ser att Gud har lagt ner någonting. En församling behöver, likt Ananias här, han var ju lite svajig, men dock var öppen för det som är annorlunda. Det är ju alltid så i en grupp, hur gör vi? Skulle en Saul från Tarsus vara välkommen? Eller skulle det bli några år som det blev innan Paulus, sedermera då, blir välkomnad in? Ananias hjälper honom och Barnabas och andra hjälper och introducerar honom i kretsen av de här etablerade kristna. Hur mycket av färdväg är det innan den som har förföljt, den som har mördat, är välkommen rakt in? Jag tror det är väldigt viktigt, låt mig säga det, att den kristna gemenskapen aldrig blir en monokultur. Där det bara är ett visst sätt att vara, ett visst sätt att uttrycka sig, utan att det finns en bredd. Om vi har en tydlig kärna, då kan vi vara väldigt generösa i hur man uttrycker det. Då handlar det inte om musikstilar eller ord eller någonting sånt. Någonting som jag tror är viktigt för oss alla, det är, vad hade hänt med Saul från Tarsus? Jo, man hade talat om honom så att han var bunden vid den blick och det som hade blivit något offentligt. Jag tror att vi ganska ofta och alldeles för lätt yttrar oss ibland av människor eller saker som gör att vi binder. Har du varit med om det här någon gång och varit på, till exempel varit på restaurang? Och så ska man bedöma hur maten smakade efteråt. Och då kommer nästan det alltid att vara så att hela gruppen säger det den första sa.
Är det någon som säger så här, fy, det var så mycket fett i det där och det är inte hälsosamt och så var det väl något annat som inte dög och servitrisen kunde vara annorlunda, så vågar nästan ingen säga om det var bland det godaste jag har ätit det här. Jag gillar den här typen av mat. Utan då tiger man. Du som bär den heliga ande, du som tror på Jesus, gå först fram och säg det positiva om någonting. Och då vågar man säga att någon går fram och säger, jo men den här grejen var bland det godaste jag har ätit. Så lockar du säkert fram någon annan också. Vi som har varit med om att bli lite ifrågasatta eller mobbade rent av, inte så sällan för vår tro. Vi vet ju hur oerhört mycket det betyder när någon kliver fram och faktiskt tar lite skott. Och man känner att jag är inte ensam. Jag behöver inte stå där ensam med min situation. Var med och var den så att säga första talaren som sätter standard. Lite civilkurage och inte bara väta fingret och fråga hur det ska blåsa. Det här var bilderna. Hur Saulus från Tarsus uppfattade sig själv förmodligen. Han var på G riktigt i sin karriär. Hur han var ansedd i den miljö där vi möter honom då i Damaskus-sammanhanget. Och så finns det naturligtvis i texten den tredje delen. Gå, honom har jag utvalt till mitt redskap. Han ska föra ut mitt namn till hedningar och kungar och Israels folk. Det är totalt oväntade. Det som jag inte ens tror att Saul från Tarsus hade genomkorsat hans huvud, att han skulle bli en utav kristenhetens absoluta ledargestalter. Inte bara i sin egen tid, utan i årtusenden efteråt. Han som så tydligt hade markerat sig. I hela hans självbild ingick ju inte att på något sätt hamna i beroendeställning till den där enkle mannen från Galileen. Saul från Tarsus, han hade ju läst hos de verkliga professorerna. Han hade de rätta poängen, de rätta skolorna och den rätta karriären framför sig. Han uppträdde redan väldigt ung, framträdde i texterna, som ledargestalt. Det är klart att inte han hade riktigt läge att ansluta sig till de här enkla från Galileen. Det måste ha varit hans självbild. Men Gud hade sett någonting. Gud hade sett, honom har jag utvalt. Och jag skulle önska att det riktigt fick skära in. Att Damaskusvägens upplevelse skulle kunna bli din. Du har en självbild, du vet, har en aning om kanske vad folk säger runt dig. Men det finns en tredje faktor som är den helt avgörande. Gud har sagt någonting. Du är ett utvalt redskap. Börja då. Jag kan säga så här, när de här tre bilderna går samman. När bilden av mig själv, andras uppfattning om mig och Guds kallelse, när det blir så att säga samma cirkel, då är vi i vårt verkliga liv. Då är vi i vårt esse, som man brukar säga. Där är själva punkten där vi ska befinna oss. Du som har en aning om och förstår att det här har Gud lagt ner. Du som vet att din kristna bekännelse borde på något vis prägla ditt liv på ett tydligare sätt. Hur ska man komma in i det Gud vill jag ska komma till? För det är väldigt ofta föreställer oss ju så. Han ska föra ut mitt namn till hedningar och kungar och Israels folk. Det var långt, långt rent kulturellt för även Saul det här att nå dit. Hur börjar man? Jo, om vi läser lite vidare, längre än jag läste i den här texten, så står det att han började genast predika. Den här lite på Bambi-ben predikant skulle jag tippa. Han börjar genast att predika. När han har varit med om det här så går han direkt in. Och jag undrar om det inte är så. Vad din kallelse än är, börja leva din kallelse. Börja så smått och börja att vara den du vill bli. Vänta inte på det som ska ske, utan låt den här drömmen, eller vad vi ska kalla det för, låt det få vara där. Ungefär som ett barn som börjar med lite rolllekar. Leker att man är mamma 20 år innan man blir det. Leker att man är pappa 20 år innan man blir det. Det finns någonting i detta. Börja vara det du ska bli. Våga visa vem du är. Det här känner vi ju igen. Det är inte alltid så enkelt.
Har du friat någon gång så vet du ungefär hur svårt det är att få ihop de här tre. Min uppfattning, motpartens uppfattning och Guds vilja, för det räknar vi ju in. Och den som då ska ta klivet och känna sig för lite där, ja, jag undrar jag om hon har samma känslor. Det går man och tar sats för länge. Och nästan hoppas att hon ska ta initiativet, eller hur? Ungefär så. Men det finns ju ett uttryck. Inga fega pojkar får kyssa vackra flickor. Någonting åt det hållet ligger det här. Inga som inte vågar visa vem jag verkligen är, hur jag har det i mitt hjärta, får vara med om hur det helt plötsligt börjar bära i mitt livskallelse. Paulus, han börjar direkt att predika, och det är klart att Gud bekände sig till det. Vi har inte utkasten kvar från början, men det är klart det var stapplande. På några dagar blir det inte fulländat. Det skrivs inga korintsebrev eller vad han nu skrev, de här olika breven vi har. Det var inte det han gjorde första dagen, det kom senare. Utan det finns någonting som händer. Våga börja bli den du ska vara. Första Korintsebrevet 12 säger så här ifrån den första versen där. Här är det undervisning om det karismatiska, om andens gåvor. Och då säger texten så här. I fråga om de andliga gåvorna, bröder, vill jag också att ni ska ha kunskap. Det vill säga, i frågan om det karismatiska så ska du ha en teoretisk modell hur det fungerar. Och så börjar den undervisningen så här. Ni vet att när ni var hedningar drogs ni viljelöst med bort till de stumma avgudarna. Det vill säga, skillnaden, hedning i det här fallet är ju icke-troende. Innan du blev kristen så präglades du av viljelöshet. Du drogs viljelöst med, lite grann kände efter vad gänget gjorde, funderade på den här bilden av vad andra ska tycka om dig. Du lämnade där och så koncentrerade dig mer på vad Gud vill. Börja lev det, så kommer snart omgivningen också att förstå. Det rådet vi ger till alla, för det är väldigt vanligt, inte minst i vår kyrka, att bara en i ett förhållande kommer till tro. Där den andra säger, nej men det där är inget för mig, du får gå till kyrkan om du vill, det berör inte mig. Hur hanterar man det? Ja, man börjar ju inte att tjata på den som inte vill tro. Eller lägga dåligt samvete att du inte går till kyrkan eller någonting sånt. Nej, vad gör man då? Jo, man börjar positivt att leva det. Det börjar märkas hemma att någonting har hänt med gubben när han gick till pingkyrkan. Och hon är betydligt enklare att göra med nu, sen hon blev pingstvän. Och så händer det någonting. Det börjar att röra sig, därför att det finns ett exempel. Någon börjar vara det man vill bli. Och det berör omgivningen. Viljan att gå i ett med Guds plan. Låt det inte viljelöst dra med. Planera inte in i kalendern där du inte vill. Lura ingen med dina känslor. Var någon som andra kan lita på. Du kommer att märka att det blir någonting. Viljan att gå med Guds plan. Det du tillåter hända i ditt liv är det som så småningom blir ditt liv. Det vill säga, när du sätter in i kalendern, jag ska disciplinera mig, jag ska faktiskt be någon minut längre än jag brukar, så händer det någonting. Låt det inte vara något viljelöst som händer när någon annan trycker på. Utan bestäm dig. De här vännerna bygger det som Gud vill i mitt liv. Alltså anknyter jag till dem. De som drar mig ifrån det som Gud har tänkt, de låter jag vara. Jag tar inga avstånd, men jag låter det vara. Och så ägna mig åt det jag vill. Börja vara det som Gud vill. Var inte grupptrycksstyrd eller bara utav de andras bild. Det står så här i Lukas 9. Där Jesus säger på det, och det känner vi så väl igen. Men när man läser det i det här perspektivet vi har den här söndagen, så finns det en dimension i den här texten som vi kanske inte tänker på alltid. Vad hjälper det en människa, Lukas 9:25, vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men får betala med att mista sig själv? Vad hjälper det dig om du blir hur populär som helst i den här uppfattningen om vem du är, om du då har mistat det som är dig själv?
Så pass länge har jag varit predikant och mött så många i olika samtal, kända och okända människor, lyckade och misslyckade. Och det jag märker som finns gemensamt, det är sorgen över när det har fått gå lång tid där andra har satt min agenda. Där andra har fått bestämma. Det är rädslan att sticka ut, att säga det som är mitt innersta på något vis. Det lägger sordin på livet. Vad hjälper det en människa om hon vinner hela världen men får betala med att mista sig själv? När den förlorade sonen, ni vet liknelsen som Jesus tar, jag hoppar mellan några bibelsammanhang här. När den förlorade sonen återvänder, då är det så att precis när han böjer ner, ni som är hemma i Bibeln nu, så du får läsa på det som inte kan då. När han äter tillsammans med grisarna, när han ser spegelbilden i grishorn där de andra svinen äter med honom, då står det där att han, då kommer han till besinning, säger den svenska. King James översättning, den engelska, säger and when he came to himself. Han såg helt plötsligt det som var hans egentliga jag. Inte var det ihop med svinen han åt just nu. Utan han hade en annan kallelse. Och då vänder han om, säger texten, och återvänder till far i himmelen. Och där är det glädje och sång, det ordnas fest. På det sättet kommer han till sig själv. Gud talade in i Sauls liv. Gå nu, säger han till Ananias. Honom har jag utvalt till mitt redskap. Nu ska vi bedja tillsammans. Och även om vi är många här så tror jag att de här bilderna, tre över var och en, det du har din självuppfattning som kanske behöver slipas på, det andra har förstått av dig och det Gud vill. Börja leva i detta som Gud vill. Ta kliven där. Du är utvald. Du är utvald, du är sänd, du är Guds redskap. Det var tanken med ditt liv redan när du skapades. I vår kyrka så brukar vi göra så att vi ger möjlighet till förbön. Du som vill ha förbön ska alldeles strax få räcka din hand. Vi generar dig inte med att peka ut eller du riskerar så att säga ingenting mer än just detta. Och det som vi gör det är att vi ber. Jag kommer att be tillsammans för dig som vill ha förbön. Och så är det många här som har bönens ande. Jag har lärt sig att där sker det saker som ber för den som har räckt händerna. Ska vi börja våra huvuden runt om nu, uppe på läktaren och här nere. Och du som vill ha personlig förbön, då bara visa det. Ska vi be för er nu. Ni som räcker händerna på läktaren och här nere. Gud välsigne er. Nu är Jesus här. Nu är han här som har lagt ner någonting i ditt liv. Vi ska be för er. Gud välsigne er. Gud välsigne er. Och låt det inte längre nu viljelöst dras med, utan sätt ut i agendan det som ska bli ditt liv. Är det någon mera så ska vi be för dig också. Vi ska be för er. Vi ber för er nu. Det är många som har räckt händerna här. Och nu är Jesus själv här. Herre, så tackar jag dig för att du som har en tanke och en plan för var och en. Tack att du mitt i en stor grupp kallar den enskilde. Herre, nu ber jag dig särskilt för dem som har med handuppräckningen visat att man önskar ett ingripande från dig. Herre, du som känner oss långt djupare än vi själva. Tack Herre för att du inte bara vet hur vi har det, utan du har en väg in i det som du har tänkt för våra liv. Herre, du vet precis vad var och en behöver. Tack att du har möjligheter att ge det som behövs på ett sådant sätt att det sker i nog och i överflöd. Tack Herre för din nåd. Herre, låt din ande verka på ett sådant sätt att det är en miljö där människor kan finna sig själva, finna det du har tänkt. Tack Jesus för att du tog dig an Saul från Tarsus. Tack Herre för allt det han fick betyda och betyder. Herre, tack att du också i den här samlingen har utvalda redskap. Tack att du här och nu bejakar och för människor in i det djupa sätt har kallat den enskilde till. Tack Jesus för din nåd. Amen.